Hej och välkomna allihopa till en ny video. Idag är lördag och Hallsbergs motocrossbana öppnar för första gången i år. Det kommer vara sjukt mycket folk. Det är öppet för sommardäck. Men det ser ut att vara ganska kyligt va? Jag som har lagat röst. Plåtslagaren. Det är andra dagen på diet också, så att jag har ju matlåda med mig såklart. Titta här. Lagade mat, mormat, mjölk. Vad fan heter det? Ja, skitsamma. Nej, men vi får väl hoppas att solen tittar fram snart så att det blir lite varmare så man kan åka lite. Men ja. Vi ses på crossbanan. Kanske inte vet det, men att köra cross drar jävligt mycket kalorier, så alltså vi ser sen på klockan hur mycket det drar, men eller bränner som man säger. Maxpuls 186, i snitt 161 på uppvärmning. Så det bränner bra. 464 kalorier. En sån här chans får man bara en gång i livet! Så där, då är det dags att köra ett litet arbetspass då. Har vi slängt på oss en GoPro ifall jag skulle köra omkull så att det hamnar på film. Perfekt. Arbetspass avklarat. 195 i maxpuls. Vad sa du? En sån här chans får man bara en gång i livet, tänkte jag. Så ungefär 1100 kalorier då på första crosspasset i år. Liksom inte tagit ut så ordentligt överhuvudtaget, bara haft kul. Perfekt. Jag bara gaffeln och äter med. Ja, jättekul! En sån här chans får man bara en gång i livet, tänkte jag. Vad fan, jag avföljde dig. Vad fan säger du? Vad fan hände?